Ludvig Fritzson, ett mål och seger med 2-0. Ja, det var skönt. Skönt att göra mål och vinna. Ja, ytterligare en stabil insats från dig. För din insats på Cypern tyckte jag lovade riktigt, riktigt bra. Och här gör du ytterligare en bra match. Ja, jag var nöjd med matchen på Cypern. Fick spela wingback så där, men det var kul. Jag var väldigt nöjd som sagt med den matchen och idag fick jag spela andra halvlek. Var väl helt okej idag med också, tyckte jag. Skönt att få göra mål som sagt. Mm. Vad tyckte du om motståndet i Ranheim? Jo, de var duktiga. De spelade ur vår press ett par gånger och så där. Så vi var tvungna att vara på tårna i försvarsspelet, så de gjorde det bra. Två träningsmatcher, två segrar och inget insläppt mål. Nej, det är som sagt, det är viktigt att få bra resultat i träningsmatcher också, även fast det inte betyder något. Men... Och försvarsspelet funkar bra tycker jag, så det känns bra. Mm. Du har ju varit med ett tag och hur känns det nu då? Liksom, omstart, mycket nytt och rätt häftigt ändå kan jag tänka mig. Ja, det är självklart. Det är kul att vara med lite nystart nu. Jag har varit med 2 år och var med när de, liksom den förra generationen. De har sett och lärt sig lite och sådär. Så det börjar redan i höst, känns som lite nytt, så det är väldigt kul och ska bli spännande. Se hur vi kan klara oss i år. Träningsläget på Marbella som väntar, hur känns det inför det? Jo, det blir skönt att åka iväg igen. Det är inte så, det är väldigt kallt här uppe nu, så det är skönt att komma iväg i 10 dagar och få spela mot väldigt bra motstånd och bra träningar. Du gillar inte kyla alltså? Nej, det är väl ingen favorit kanske. Vilken tur att det blir lite varmare där nere. Ja, det får vi hoppas. Säger Ludvig Fritzson alltså efter det att ÖFK har vunnit sin andra träningsmatch med 2-0 mot Ranheim.